Idag befinner sig LRF Gävleborg här, i vackra Järvsö. Moläta står på schemat, den stora matfesten som för 22 året i rad arrangeras av Järvsö lokalavdelning på Stenegård. På Moläta finns en salig blandning av våra lokala och närproducerade livsmedel som görs i stor och liten skala. Men det som kanske inte så många känner till är att livsmedelsproduktionen i Gävleborg minskar varje år. Vad kan det egentligen få för konsekvenser? Jag tar och frågar en bonde som befinner sig på Moläta. Närmare bestämt, Maria Jonsson, ordförande i LRF Gävleborg. Som konsument själv så vill man ju faktiskt äta bra mat. Bra, mat som känns bra i magen. Och i Sverige har vi en klimatsmart produktion av mat. Så genom att välja svenskt så gynnar man ju också miljön och klimatet. Istället för att köpa importerat, som har en påverkan i det landet, men globalt sett också. Sen så tänker jag också så här att köper man svensk mat, regional mat, så är man ju faktiskt med och bidrar till våra arbetstillfällen. Och att våra boendemiljöer ser fina ut med tanke på varierat odlingslandskap och den biologiska mångfalden är man med och bidrar till. Och om vi konsumenter inte börjar tänka till och handla våra lokala produkter så kommer faktiskt all regional produktion att vara borta år 2050. Är det viktigt att handla svenskt när ni är ute i affären? Absolut. Ja. Kollar ni efter från Sverigemärkningen? Ja. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ingen tvekan? Nej. Tänker ni på att handla produkter från Sverige när ni är ute i affären? Ja, men självklart så är det. Vad är det som är viktigt med det, tänker du? Dels hur de behandlar djuren. Och att det inte är så mycket tok som djuret får i sig medan den lever. Det är jätteviktigt. Och att han får vara fri. Må gott. Ett ostressat djur, det blir gott kött. Därför jobbar LRF Gävleborg tillsammans med Länsstyrelsen och Region Gävleborg med en regional livsmedelsstrategi för att öka produktionen i Gävleborg. Men vad behöver då våra företagare hjälp med? Jag skulle säga det absolut viktigaste vi kan göra och vad alla måste arbeta för, det är att knyta konsumenterna närmare uppfödarna, i vårt fall producenterna. Varför är det så viktigt? För att få en känsla för det här, få en känsla för produkterna, för att veta vad det är man stoppar i munnen. I den storskaliga produktionen så har det försvunnit idag. Att det är dyrt att anställa. Dyrt att jag vill ju att de ska få en skälig lön, och det är nästan svårt idag. Man får jobba lite på ideell basis, känns det som. Att allting runt omkring, arbetsgivaravgifter och skatter, det kostar för mycket. Så osten blir för dyr, helt enkelt, om jag ska, det får det gå runt. Pengarna rinner ut någonstans. Ja, jag skulle vilja slopa arbetsgivaravgifter. Absolut. Jag vill hellre se att jag kan anställa fler. De älskar att vara med i mejeriet, många. Och det är ett härligt jobb. Men jag skulle unna fler och yngre att få vara med om och uppleva och tillverka den här produkten, den här osten. Från mjölken, från kostan till mjölken, till den här förädlaren mjölken, till en härlig ost. Det önskar jag fler ska få uppleva. Jag har gjort det 10 eller 11 år, och det har varit otroligt härligt. Några skäl att välja svensk mat är bland annat att svenska grisar, kossor, får och lamm är uppfödda enligt världens mest omfattande djurskyddslag. Svensk mat skapar också arbetstillfällen, och lokalproducerad mat bidrar till en levande landsbygd med öppna landskap. Så välj svenskt nästa gång du går och handlar i affären.